skitdyrt där nere. Dyra priser. Ja. På allting. Till och med pantbankerna har ju börjat här, titta på priser på eBay. Så att, ja. Det har varit nice. Ja, kul. Ja, alla dagar ut med. Och då regnar det, så då var det konferensspel. Ja, visst. Var det det? Ja, jag vet inte. Kör en snabb review. Ja, just det. Det fanns det. Mm. Ja. Ja. Ja.